Ja, hej och välkommen till den här lilla filmen kring hur man spelar in mobilfilm. Och jag ska visa er lite prylar här, tänkte jag. Det vi har först här är ett vanligt kamerastativ. Jag har här valt ett Manfrotto-stativ som är väldigt kompakt, lätt att ta med. Det blir liksom så här stort ungefär. Det är också väldigt lätt att justera här och vrida och vända och hur man vill. Och så rullar man bara bakåt här när man, eller framåt när man ska låsa den. Jag har då ett sånt här litet fäste för att fästa mobiltelefonen. Och den sätter man då lätt i där och klämmer fast. Den här fungerar då för flera olika modeller. Vi ska se här då att sätta dit den här. Helt enkelt så här, klämma fast den sådär. Så får man ju se till då att den blir rätt lutad också när man ställer in det där så småningom. Men det är själva stativet här då. Vi ska titta på lite mer prylar också här. Jag har en mikrofon och där kan man ha lite olika. Här har vi en mikrofon som jag använder just nu som är en lavier-mic som man sätter så där fint på kavajslaget eller jackan. Och det kan man använda. Sen kan man också använda en sån här. Det här är en röd mikrofon och den behöver man hålla ganska så nära. Man ser på intervjuer på tv och sådär så har man så här att man får rikta den och likadant om man pratar med någon så måste man göra sådär. Så, den finns då med ett puffskydd på så här. Är man utomhus så rekommenderar jag en sån här död katt att sätta på den här som en över så här. Ja, jag ska då berätta lite grann vad man ska ha för att få det, att kunna använda de lite finare mickarna till en iPhone. Då behöver man en sån här, en Airig Pre. Det finns några olika fabrikat, men den här är den vanligaste. Den gör då att vi får kan stoppa i såna här mickar. Det gör att man får ett större utbud av mickar och man kan ha såna här mickar som man då kan få väldigt bra intervjusituationer och sådär. Och den har man då en volymkontroll också här på så man kan styra upp och ner. Vi har också ett hörlursuttag där och det bör man göra innan man kör igång att sätta i någon typ av hörlur där. Man kan ju ta hörlurar, egentligen vad som helst, och stoppa i där och lyssna vad det är för ljudvolym helt enkelt och då justera den. Här. Så den, om vi ska visa då på själva iPhonen så sätter man alltså då i den här i vanliga hörlursuttaget helt enkelt. Och så sätter man då i den. Sådär. Och sen kan man antingen låta den hänga lite eller så kan man helt enkelt tejpa fast den lite där om man tycker det känns bättre. Ja, det är det man behöver veta. Prata lite mer om den här lavier-micken som sitter här. Just nu så har jag ett extra puffskydd på den här. Nu har jag svarta kläder här så att det syns inte så mycket ändå. Annars är den ändå en lite mindre mick. Men är man då utomhus eller för den delen också inomhus så har den så att den inte blir allt för synlig så är det bäst att ha den så där. Annars så ser den då, vi kan lyfta lite här. Så ser den ut så där normalt sett då. Som ni hör så fungerar det säkert ganska bra nu också. Men de här är inte så dumma. Så att lavier-mic. Och tänk då på att det ska vara en sådan som passar till iPhone. Det här är en röd smart lavier-mic.
Ja, då tänkte jag att du skulle visa lite grann rent praktiskt hur vi går tillväga när vi börjar att filma. Nu har vi då satt fast den här telefonen här. Det här, om man har, får nästan vända den ännu lite mer. Så. Den här är då låst i det läget. Då är den liksom låst så där. Drar man den så där så kan man då vicka på den. Där låser den och så låser man även där då när man tycker att man har fått det rakt. En nackdel med det här stativet är att vi har ingen kompass, vattenpass eller något sånt där här. I det här läget då så kör vi en där man är helt ensam. Kanske inte det är alltid så, men vi testar hur vi nu ska kunna lösa det här på helt ensam väg. Och då kan man ju antingen välja att vända så man ser sig själv väl så där genom den, så att man använder den kameran som är mot sig. Det är ju lite sämre upplösning och sådär. Eller så får man helt enkelt chansa på att ungefär få med sig själv i bild. Då får man ju liksom testa lite fram och tillbaka. Nu ser jag att den är lite sned, så får jag vända lite sådär. Så kanske. Och då har vi ju då symbolen här nere för att vända kameran, vilket vi gör då i det här fallet. Och vi tar ju också då video där istället för bild då, så att allting blir rätt. Så. Har jag ett lite knepigt underlag här. Sådär någonting. Och sen är det då att kolla så att ljudet är okej. Och då har jag redan de här hörlurarna på mig. Stoppa i där i hörlurskontakten där. Den här då. Och sätter på den här också på on. Och sen ska vi då reglera här. Och jag har då anslutit den här mikrofonen. Och sen är det helt enkelt att trycka på den röda knappen helt enkelt. Och så testar vi här ljudet. Och jag håller den alltså ganska så nära så här för att det ska bli bra. I det här fallet så syns faktiskt inte mikrofonen ens i bild för att jag står ganska nära. Så jag stoppar där för att höra ljudet om. Gå tillbaka till kameraläget och testa helt enkelt. Så testar vi här ljudet och jag håller den alltså ganska så nära så här för att det ska bli bra. I det här fallet så syns faktiskt inte mikrofonen ens i bild för att jag står ganska nära. Fortsätta att köra utifrån vad jag hade tänkt helt enkelt. Tänkte att vi faktiskt skulle jämföra lite grann också med ljudet från lavier-micken här och göra samma sak, så att då ska jag testa det. Fördelen här är ju att jag är lite friare i det här och jag kan kanske vifta lite grann mer med händerna, jag kan peka och jag kan leva min lite grann, så att det är lite smidigare på så vis och förhoppningsvis också ganska bra ljud. Om ända så har jag hamnat lite snett, så kan det vara. Jag tänkte faktiskt också att vi skulle göra ett test helt utan mikrofon och här handlar det väldigt mycket om hur nära man är själva telefonen helt enkelt. Är vi här så här nära så funkar det ändå hyfsat. Nu är jag kanske bara en 30-40 cm ifrån. Men såklart, ju längre ifrån jag kommer desto sämre tar den upp då. Men jag ska testa och jag ska testa faktiskt att röra mig lite grann också. Sådär ja, då testar vi ljudet helt utan mikrofon här. Nu är jag ganska nära, men jag ska röra mig bort lite grann här. Jag ska vara här borta kanske, eller kan vara här borta. Det är fortfarande väldigt lätt och ledigt på det här viset. Så. Ja, ytterligare en variant på ljudlösningar så har vi den här iRig Mic. Jag tror knappt den finns längre, utan den finns i en lite lyxigare variant, lite bättre variant helt enkelt. Här, om man får ta på den här så kostar den 5-600, eller den lite nyare varianten så kostar den 1000 lapp. Här har man då en inställning på vilken typ av ljud som man vill ha. Om man vill ha det
starkt eller svagt, eller vill säga långt ifrån den är, beroende på var man håller micken. Så då ställer man in det där. Den har också samma typ av, så här som man kan ha, om det syns där, en hörlur där för att kolla själva ljudet. Vad man också kan ha, som vi inte har pratat om så mycket, är naturligtvis ett mixstativ. Det här är vanligt mixstativ bara. Och den kan man då ha ganska nära sig och slippa då att hålla den i handen, och den här tar du upp lite grann extra, den tar upp lite vidare än vad röda mikrofonen gör. Så det är också ett alternativ som man kan ha. Vi ska väl prova hur det låter också här. Jag har redan pluggat in den här, och i det här fallet så har jag satt den på allra högst upp här. Så att vi provar. Ja, då provar vi den här iRig-micken och ser hur den låter. Ja, så här låter den. Ja, vi ska titta lite grann mer på stativ. Vi har ju det här då som heter Joby Tight Grip Mount, som då är anpassat för olika. Och det här kan man skruva på då på vilket egentligen kamerastativ som helst. Och här har vi till exempel ett kamerastativ som man kan sätta lite var som helst. Till exempel uppe i ett träd eller runt ett dörrhandtag eller vad som helst. Och då passar alltså det här ihop med den där, och så kan man då gripa tag med. De finns i olika varianter, kraftigare också. En lite mer bordsvariant av det här har vi här. Som man då kan fälla ihop väldigt smidigt och ha ett litet stativ med sig. Så kan man då fälla ut den här. Man kan också för den delen vinkla ner den här så att man får den i ett annat läge. Sådär. Ja, det är lite sådana här små tillbehör. Jag börjar då bli lite mörkare ute, eller för den delen inomhus, så kan det ibland i vissa lägen vara bra att ha någon form av ljuskälla. Det här är en ganska så smidig sak. Den här går dessutom på batteri och den är dessutom stegvis gjord så att man kan få olika starkt sådär. Och den fungerar då att fästa på ett vanligt kamerastativ så här. Och då är det den här lilla pluppen som sitter i där, så kan man helt enkelt fästa den allra längst ner här. Och fästa fast den där i, klämma åt. Och så kan man då dra på den där. Och i det här fallet så ställer jag den lite grann bakom där. Så där så får jag ett lite annat ljus på mig här nu när det strax börjar skymma här. Ja, ibland så kan det vara bra. Ibland så kan man ha lite större grejer kanske. Kanske om man vill ha en mer studiekänsla inomhus, så har man kanske en större ledlampa. Har kanske två stycken minst, kanske en tredje också. De finns också så att man kan ha dem som batterier. Här kan man också reglera temperaturer och sånt för ljuset i lite mer detalj också. Ja, det var det lite grann om ljus.